Centerpartiet kommer därför i dagens statsministeromröstning att rösta nej till att ge ett nationalistiskt, populistiskt parti ett avgörande. Ja, Anders Ygeman, det blir ingen MKD-regering, då blir det Socialdemokraterna. Ja, det återstår ju att se. Men det är en bred majoritet av Sveriges riksdag som har röstat nej till den här ganska lilla högerregeringen med stöd av Sverigedemokraterna. Mycket handlar ju om Sverigedemokraterna, det hörde man på anföranden här inne. Sverigedemokraterna hit och Sverigedemokraterna dit. Har de fått för mycket fokus i svensk politik? Ja, det tycker jag. Sen kanske det var logiskt att i den här omröstningen blev ganska mycket fokus. För att det var det som var den värderingsskiljande frågan inom svensk borgerlighet. Men annars så tycker jag att mer fokus borde ligga på de problem och utmaningar som Sverige har och mindre på Sverigedemokraterna. Jonas Sjöstedt, Vänsterpartiet beskrivs hela tiden gång på gång som ett extremt parti jämförbart med Sverigedemokraterna och alla lösningar måste hittas i mitten. Vad tycker du om det? Jag tycker att det är lite löjligt om jag ska vara ärligt. Vi är ett parti som fixar gratis glasögon till barn. Vi är ett parti som ser till att vi får mer pengar till järnvägsunderhåll. Och jämför man det med ett parti som är öppet rasistiskt, då har man faktiskt tappat sinnet för proportioner. En sak är att vara oenig i sakfrågor, och det är vi höger och vänster. Men jag tycker att de kan skruva ner tonläget lite grann. Jag tror att det kommer att behövas också för att vi måste kunna prata med varandra. Vi måste kunna prata med varandra för att bilda en regering. Precis så som vi gör ute runt om i Sveriges kommuner. Precis så som vi har gjort när vi har kommit överens om allt från ekonomiska ramverk till landsbygdspolitik. Ebba Börstor, kan du förstå att Centerpartiet och Liberalerna inte vill ge Sverigedemokraterna minsta lilla inflytande? Fast det här handlade ju inte om Sverigedemokraterna eller något annat parti i kammaren för den delen. Det här handlar om alla de människor som idag inte får den vård, den omsorg, den trygghet som de behöver. Det här handlar om möjligheten att rösta för Ulf Kristersson, alliansens gemensamma statsministerkandidat, och därmed också ge Sverige en ny politisk inriktning. Och det valde Centerpartiet och Liberalerna att rösta nej till. Därför är det en tung dag för Sverige. Det här var väl Kristdemokraternas stora möjlighet att hamna i en regering? Ja, det finns fortfarande möjligheter. Det är 3 omröstningar kvar i kammaren innan vi driver Sverige in i en extravalssituation. Ännu är det inte kört, men det är klart att man spelar ett väldigt högt spel med Sveriges framtid när man idag valde att rösta nej till sin egen statsministerkandidat. Jag hade hoppats att fler partier hade valt att höja sig över det politiska spelet och se till det politiska innehållet och möjligheten att göra skillnad utifrån våra gemensamma värderingar.